Hatar du? Vi skrev bubbeldansen. Det kommer inte jag ihåg. Ja, du. Så va, först. Jag kommer inte ihåg det. Vill du dricka bubbel på balkongen, röka sig. Ut och ströga, åka fram och varv på det. Och sen hoppar man, ja. Hur började vi nu? Ja, vi började. Först, ja. Det är där, men jag vet. Det är jättebra.